Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har. Goddagens, goddagens och välkommen till manskahusbil.se med Lasse och Vesna Bengtsson. Och vi är fortfarande kvar vid Tegernsee. Och vi ska nu ta bussen upp i bergen, tänkte vi, tillsammans med våra nyfunna vänner som vi träffade här. En gammal tysk, tydligen ganska känd reseförare, som visar sig väldigt, väldigt vändig. Innan bussen går ska vi gå och käka lite grann. Rätt sagt, de var hungriga. Vi var inte lika hungriga. Vi hade ett bra frukost, men man kan väl alltid stoppa i sig någonting drickbart. Så en körle till frun och en stor kall pilsner till mig. Ifrån Bauhaus Tegernsee. Lite tunn. Det går att dricka. Det är en sommaröl, men det har inte mycket smak i den, det vill jag säga. Men bättre ingen smak än dålig smak. Och den här lilla minibussen kostar ingenting, för den ingår i den här kortaxen man betalar. Den ska ta sig upp nu mot höjderna. Upp i bergen, upp i Voralps, Alpernas början. En riktigt trevlig liten busstur faktiskt. Man får se väldigt mycket när man åker buss. Riktiga härliga bajerska hus. Och när bakgrunden är underbar med bergen och en blå himmel och 30 grader varmt, kan det bli mycket bättre? Nej, det är nog perfekt faktiskt. Och då är vi framme. Vi hade trott vi skulle komma en högre upp, men ja, han kör bara hit i alla fall. Men kolla, så jävla fint. En restaurang här uppe på berget. Där ska vi faktiskt käka. Och vi ska käka gott dessutom, det kan jag lova. Men utsikten, den är helt ok här från verandan. Och där stället resten har även rum att hyra ut. Det är trevligt. Kan man ta bussen hit gratis och sen kan man då bo här. Och den här maten, det var så jädra gott. Något av det bästa jag ätit på många timmar, alltså. Dagar, veckor. Någon sorts italiensk-tyskt. Gott värde i alla fall, vi njöt. Och underbara vänner vi fick lära känna här. Och luften här uppe, den är bara så underbar. Lite svalare, kanske 25-26 grader. Och fin, tunn, härlig luft att andas in. Och utsikten var ju medicin för själen. Där nere går en liten bäck dessutom och lite våtmark där. Bergen, det är som bäst. Tillbaka på campingen, ni vet. Folk i Towers-campingen, Valberg camping. Det ligger väldigt bra. Väldigt god mat. För övrigt, ja, finns ingen anledning att komma hit. Men sagt, det ligger väldigt bra. Och sen restaurangen är jävligt bra. Men tyvärr har han fått sparken, restaurangägaren. De har höjt hyran så klart de var kvar här. Och vad händer nu då? Det regnar. Ja, skyfall och skyfall och åter skyfall. Det regnar nästan över dygn här. Och det var blött redan från början när vi kom hit. Kolla. Vi ska köra imorgon bitti. Japp. I alla fall stormlinorna i och så blåser det ingen fara. Ja. Det är blött. Det är väldigt blött. Men. Det ska vi gå. Ni får se vad som händer. Kan jag nu avslöja det att det händer någonting. Men stormlinorna är suveränt. Det höll i alla fall taket på platsen när det stormade till där och det åskade. Och en hel del regn kom där. Jag har redan berättat att när vi kör iväg imorgon bitti, då fastnar ju Bengtsson rejält i lerarna. Men min kära goa granne, nya vännen, har hjälpt oss tillsammans med 4-5 andra gubbar. Lotsa mig och nät på gasen och svänga höger och svänga vänster och så vidare. Så kom loss. Men attan var bilen, det är skitig kan jag lova. Så stå på gräs när det är regn och åska. Det är inte det roligaste. Och dessutom på en Folded Towers camping. Men frånsett det hade ju underbara dagar här. In igen i torra husbilen. Och tack för idag. Vi ses igen imorgon. Hej.